Nu åker vi. Då kör vi. Vecka kvar. Nej, jag vet inte. Är det det? Är det två veckor kvar? Nej, det är en vecka kvar. Två veckor kvar. När drar SHL igång? SHL 24-25. Spelschemat startar 21 september, så... Två veckor kvar. Det här är också så här klipp. Vi kastas alltså rakt in. Det är då bästa ögonblicken från SHL 23-24. Det är sånt jävla hjärnsläpp. Det är sånt idiotiskt hjärnsläpp. Från Armalis. Ja, det är ju tur att de granskar den i alla fall. Hur mycket fick han för den här? Det var rätt rejäl avstängning, va? Man blir ju pepp på nya säsongen också. Vi drar alltså igång den här. Den är från Hockey Events, den här, från den här kanalen. Hockey Events, som sätter ihop massa compilations och grejer från SHL. Framförallt svensk hockey. Vi har ju reagerat förr på den kanalen. Men det här är väl på något sätt kanske att peppa igång då lite grann inför nästa säsong. Och eftersom ni gillar att vi kollar vidare på hockeyinspirerade grejer, så... Är det en sån som gäller, det vet ni. Mm. Det är ju... Inte så mycket att fundera på. Det där är faktiskt... Det där är kul. Det vet jag inte om jag har sett. Den kommer ju väldigt spontant, men ändå, han har ju bara en backhand att kunna lägga in där. Men det är klart, är man hög i switch så är man. Från början till slut i första perioden. Det är halva laget, jag vet inte vad de är. Allmänhet så åker ni någonting. Vad sa du i timeouten då? Att vi måste vakna och börja le hockey igen. Vi ler inte allt som vi pratade om innan och så vidare. Vi vill inte vara med, vi vill inte ha puck. Vi åker inte skridskor, vi åker och tittar på Färjestad som dominerar ute. Nu får Jonathan Podas åka med skridskor. Klart de gör. Han känns som en handyman, gör han inte det, Podas? Han vet hur man hanterar en skruvdragare. Kolla. Gör det själv. Han kör själv såklart. Jag tycker ändå det är rätt gött. Nu tappar de ju Wikegård till nästa säsong. Man kan tycka vad man vill om Wikegård, men han har ju banter i alla fall. Jag tycker det är kul, det känns som att de jobbar en hel del banter i SL. Det gör också allting runt omkring sändningarna mycket roligare. Disappointed were you not to get the call from the refs? Yeah, I mean, it's not the first time it's happened, and I'm sure it won't be the last. So. Alltså, det är så utvisning. I don't want to believe this because of who I am. I don't want to believe that at all. So. But you get. But it's getting to the point where they're kind of sending a message that anything that guys can do anything they want to me without consequence. So, yeah, I just got to try to battle through it. Not focus on it. It's tough. It's really tough, especially when we're trying to win games. But yeah. Slutet på säsongen ser vi här Podas. Det jävla. Spelar iväg sig pucken, kommer Daniel Starr och tacklar honom. Tackling i sig. Ja. Det är så onödig tackling också, det är det. Det är så sjukt att den inte ryker på den. Jag får en utvisning. Eller han tror att det är avblåst. Han tror att det är avblåst. Kolla, Holkovac skjuter och här kommer Lindvall. Det är mål. Fast det är ju inte mål. Vilken räddning. Det är också så här att han då tror att utvisning och bara... Publiken är liksom lite bortskämd. Och nu när det är lördag så var man här tidigt. Det är svårt ändå för klackledaren där att få igång dem. De kanske liksom siktar in sig på lördagsmasarinen istället för att... Fokusera på hockeyn. Här kommer Jesper Pettersson. 5 minuters som Erik Martinsson drar på sig i slutet av matchen. Vad tänker ni kring den? Ja, den är ju vanvettig. Vi ser ju här, alltså Växjö ligger under. Alltså jag kan fatta att man kan bli lack på Dennis Everberg i en match, men... Han är på väg att gå till anfall. Som vi ser, det är inget, alltså... Tre stycken Växjö-spelare mot två stycken Rögle-spelare. Och han vet... Och han har... Om man bara noterar det. Men att sen... Så långt efter slå klubban i knävecken. Det är så sanslöst dåligt. Han är också domaren. Så är han nära. Det är ju såklart otroligt dåligt av Erik Martinsson. Jag har spelat, jag har tagit dumma utvisningar i en seriematch. 2 minuter eller matcher som har kostat. Alltså i det läget att åka av isen där för Erik Martinsson. Han måste må helt åt helvete. För det han gör är ju liksom... Det är ett hjärnsläpp, det är lux. Nordu. Det är ju så. Det är långfredag idag.
en dag med, man tänker kanske på lidande. Vad tänker du kring just symboliken att HV spelar för sin existens i SHL på en långfredag? Alltså jag tänkte på det så fort jag såg det, att det, långfredagen, det är ju lidandet, det är ångesten och så. Men långfredagen är också döden. Och faktiskt är det så att ett av lagen, IKL och HV, kommer att dö ikväll. Det var en chans från... Inget där i mål! Aj, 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 aj. Rifalk, Vasse Rifalk gör det där. 1.39 från slutet av ordinarie tid. En av dessa kommer dö ikväll. Senaste tiden så har ni ju släppt in väldigt mycket mål när ni inte har pucken, och kan det ha att göra sista med säsongen att ni har pucken? Att vad gör han sen då, Rundberg? Vårdande av pucken, för det jag har sett tidigare under säsongen är ju att ni har väldiga problem med att ha pucken under långa perioder, och det undrar jag om det bara är första perioder eller tredje perioder. Eller om jag skulle uttrycka mig så här lite kortare. Nej, vart var vi nu igen? Ni är ett mål från att åka ur. Hur håller man borta de negativa tankarna nu när man kommer in i en sån här kritisk period som det är? Hur tänker du? Burn the fucking ships. Ja, de som fattar. Ja, exakt. Tack så mycket, Linus. Burn, mycket bra. Burn the fucking ships. Ja, jag fattar inte, ni får berätta. Jag har ingen aning. Niklas, vad du med, eller? Nej, men plocka ut hårddisken, kör. Uh-huh. Det är bara gnugga. Antar jag. Är det svårare än det ungdomsuttryck? Nej, jag vet inte. De sitter som tre stycken. Bara liksom, de har burnt the fucking chips. Och jag fattar inte heller riktigt vad man menar. Antar det som Wigegård säger. Ja, det är ju läckert. Det är ju läckert. Avesari. Och hej då. Och så han går av där. Han går av. För det var ju mitt emellan, så han kunde ju bara... Ja, det är roligt. Tittade runt omkring Sanne. Alla tar sig för ögonen och funderar. Hur kunde han missa? Ja. Nej, men straff. Va? Vilken sekvens. Var blir det straff här? För att han är klubban. Eller var kom den ifrån? Vänta, va? Här är André Pettersson. Vänta nu. Pettersson. Jag måste bara se. Det är inte medvetet. Det kan väl inte vara för att den är klubb. Minio finns framför kassen. Vad var det för något? Pucken ligger fri och han räddar den på något sätt, Ortio. Ja. Mikael Sjökvist gjorde allt strafftecknet igen. Vad var det? Jag tror jag svimmar. Är det möjligt? Det är straff! Va? Vad händer här nu då? Får se. Vad? Den klubban... Nej, men nu måste... Vad är det för... Ja, det är väl roligt att vi kör med straff. I hockey, men... Vad är... Va? Är det här på riktigt? Och öronbedövande busvisslingar och Regan! Och Regan! Det var den breda. Jag som uppfattar situationen. Ja. Precis som alla också uppfattar kanske sen på Jumbo och TV, att David är, ja, han spelar ju inte pucken, eller klubban avsäckligt i egen zon mot puck, utan han kliver på den, och där gör jag en felbedömning. Du, den andra straffen då, om vi tittar på den. Ja, två rätt blir noll rätt, eller två fel blir noll rätt. Nej, men det är ju också felaktigt. Jag står på andra sidan, och det är väl ingen bortförklaring, utan därifrån ser det ut som att Torto kastar klubban bakåt mot puck. Jag är helt mållös. Mina damer är där! Pucken är inne! En sån här sekvens som avgör. Det kunde ju varit roligare. Roger, vi såg såklart att du var upprörd här efter slutsignalen. En sekvens, Patrik. Helt ärligt. Helt ärligt. Jag tänkte ju på den här sista nu som avgör. Ja, men lyssna nu. Ja. Vårat felaktiga byte. Nej, det är en 2-1 till dem. Vi byter rätt. Vi åker på den. De bommar femman på max. De sätter en femma. Diskutabel, tycker jag. Ta en tunn första. Och sen kommer de 2-1 där i 3-3-spel. Jag är inte imponerad av Växjö idag.
när riktigt åker... jävla irriterad. Så här ska det inte gå till, helt ärligt. Mm. Oj. Men... Ja, där försvann han. Jag tycker att de får... Deras tredje mål ska fan inte vara mål, det är slow foot och sen... Får vi inte med oss aldrig någonsin men, nöjda tränare i SHL. Och vad säger ni till domarna efter en sån här situation? Är det inte en slow foot så är det ju en tripping. Vi kan lämna det, men vad säger det är, ni? Är det definitivt. Ja, det, jag får inte prata med domarna. Eller, så jag får ni färgstad sådana här. Nej, man får inte säga något. Men fast jag vet, alltså den är svår ändå. Gör att Victor Ledin kan avgöra i den tomma buren i en klubba som gav för Oliver Kaski. Om vi backar bandet lite till den tredje matchen, ja, då såg det ut på det här viset. Titta där, Oliver Kaski laddar på och ska skjuta. Klubban går av. Oskarshamn kan göra mål. De här klubborna som är nu är fantastiska, de här 3000 kronors klubborna. Det kan ju skjuta ruska projektiler, men de är ju så sköra jämfört med de gamla träklubborna. Händer då och det händer... idag igen. Så ja. Där såg det ut då när Austin Wagner kunde utnyttja den där trasiga klubban. Idag går den sönder igen. Jag hade en säsong, jag vet. Oliver Kaski. Ja, när jag var typ 15 eller något. Farsan var ju lagom nöjd. Jag tror jag hade gjort av 11 klubbor lagom till jul. Som ju är högt hållen inför säsongen. Men Lars Lindberg där i Luleå, han har meddelat klubben nu att han vill inte lira kvar där. Vad händer? Nej, men det är ju jättekonstigt låter det utifrån. Det är alltså Mari Kempe som var ett stjärnnyförvärv inför förra säsongen som meddelat Luleå här i dagarna att han mår inte bra i Luleå. Han vill inte vara kvar i föreningen. Föreningen har sen då stängt av Mari Kempe från match och träningsspel. Det gör att han inte mer kommer att representera Luleå Hockey. Och det ska ju sägas om det här i Norrbotten. Det är ju rejält irriterat kring det här med tanke på att jag skulle säga att den har inte varit så här irriterat ända tillbaka sedan 2007 när Micke Renberg flyttade från Luleå till Skellefteå. Oj, oj. Det är ju ta i såklart. Då var det ilsket. Sen mot Rögle så har Carl Klingberg efter matchen sagt att han på bänken uppmanade laget. Det här var ju löjligt. Fler mål när det stod 8-2. Bakgrunden till det är att det finns en supporterprofil i Göteborg som alltid varje match spelar på att Frölunda kommer vinna. De kommer göra det med 8-2. Så när det resultatet stod så har då Carl Klingberg själv sagt att han uppmanade grabbarna att hörni, nu gör vi inga fler mål, så vinner han på sitt tips. Nu har Svenska ishockeyförbundet startat en utredning kring det här. Ja, i mina öron när Carl Klingberg säger det där så tar jag det som ett skämt helt enkelt. Ja, någonting snälla som någon tanke bakom. Och, min erfarenhet säger också att om någon spelare för Frölunda skulle komma fri där efter 8-2-målet så skulle inte den spelaren... missa målet med flit, utan ska allt för att göra. Nej, inte direkt. Att dö ikväll. Då avslutar de med klippet på den där. Makalöst. Nu är man ju peppad på nya säsonger. Jag såg det, jag hade dykt in på kommentarer på videon också som tyckte samma sak. Och det blir man ju. Det är mycket kul runt omkring SHL som händer som förgyller hockeyligan när det ibland kanske är lite trötta omgångar i december, januari där. Så kommer ju såna här ögonblick och såna här profilstarka människor, så... Om ni har fler roliga hockeyklipp så får ni gärna länka dem eller skriva om dem. Är ni taggade på säsongen så kan ni väl kasta in i kommentarsfältet om inte annat får ni ha en fantastiskt trevlig dag. Och ta hand om er och sånt där så hörs vi i nästa video på någon av kanalerna. Genis! Hej hej!